KONE built in 1957, whereas in 1994. Tabarain. Pardon, another 3D portraits in the local. Okay. Jag tror att inredningen har nog blivit uppfräst sen dess. Det kan nog inte vara från 94 där. Kanske inte. Blank, alldeles blanka den upp och ner. Någon nya, lite förnyad uppfräst. Låst. That was the B staircase, and here's the A staircase. What? Also good sis, also. You went to talk to Tommy Tinsa. Okay. For example, when I was in the morning. Also. But there's a little different order for the buttons. Yes. There's a little different order for the buttons. Nice buttons. Let's play with the memory. Ha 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 ha, that's nice. Titta vai hajurt. Sådär. Nu kör på bilen för att få stopp. Typ att stoppa på våningen här, kasta ut vad här. Tvåan bara. Ja, ja. Okej. Jag gjorde det. Jag fick det på video också. Titta på.